innan intro börjar så vill jag bara säga att den här videon kommer vara en till favoritvideo. För jag har inte haft tid att filma en annan video som jag hade tänkt skulle komma upp den här veckan. Så ni får bear with me. Så börjar vi med introt nu. Som jag sa tidigare så kommer det här att vara en till favoritvideo och jag kommer visa mina favoriter för månaden oktober. Så, då börjar vi! Och den är lite jättetänd, jag ska sluta säga sådär, usch. Jag kan börja med att visa mina två sminkprodukter som jag bara älskat under den här månaden. Och den första är den här mascaran från Maybelline New York. Och jag bara älskar den här för den har två ändar. En för de övre ögonfransarna och en för nedre. Alltså seriöst, den här kommer åt mina ögonfransar på ett väldigt bra sätt. Och jag bara älskar hur borsten ser ut. Alltså, den är så himla bra. Alltså jag bara älskar och den. Och den sista sminkprodukten är den här Babylipse. Och det är i färgen Jeremy. Och den ser ut så här. Och den här har jag varje dag i princip. För det är väldigt naturliga läppar för jag vill ha det nu. För jag orkar inte ha någonting annat på mig. Och sen till borttagning så jag ska två produkter. Och båda är från Nivea såklart. Och det här är deras Gentle Eye Makeup Remover. Och när jag tar bort mitt ögonsmink på ett väldigt bra sätt. Alltså allt bara försvinner. Bara push. Och sen så är det här och det är deras Pure Cleansing Wipes. Och det är för all skin types. Och den är så bra för att ta bort basen och allt krägg som man har haft här runt om så här. Bra visat Selma, härligt! Jag kommer visa er två färska favoriter i den här videon som jag bara älskat under månaden oktober. Alltså jag, I can't even describe. Det är så awesome, I like it. Och den första ser ut så här i alla fall. Och den är typ gråvit. Och den är så himla tjock, alltså i tyget alltså. Och jag bara älskar den. För när jag fryser, då är den här min bästa vän. För jag klär på mig den här då, när jag fryser alltså. Och jag fryser inte då. Det försvinner. Min frishet försvinner. Och den sista färska favoriten för den här videon är den här. Och jag tror jag visade den här i min förra favoritvideo. Alltså mina septemberfavoriter 2014. Men det bryr jag mig inte om, för den är så himla bra för mig. Och jag bara älskar den och den har ficka där och den är mörkgrön, passar skitbra till mina svarta jeans som jag har. Och den första lukten som jag bara älskat under den här månaden är den här. Och det är från Victoria's Secret och det är en av deras Body Mist i lukten Moonlight Dream. Och den här lukten är så vardaglig som man bara älskar den. Alltså seriöst, den är perfekt till skolan där man inte vill lukta lite. You done with your smell today. Så det är därför jag gillar den och nu har jag fått sån där äckel sådär svak i mun och typ bara åh, hjälp! Och den sista lukten är den här och det här är ett ljus är det. Tänkte liksom, vad är det här för något först, men sen kom jag på att det är ett ljus. Och det luktar vanilj och seriöst, även fast man inte bränner det här ljuset så luktar seriöst vanilj över hela mitt rum. Alltså bra lukt som bara sprids och jag tror jag köpt den här på Ikea eller Rusta. Jag vet inte vilket men det är någon av dem i alla fall. Så köp den om ni älskar vanilj, precis som jag. Och den första random favoriten är de här och alla vet vad det här är för något. Ja, det är ett par bollar. Man kan liksom jonglera med dem så här och... Men för att vara seriös hörni så är det här clementiner. Och under månaden oktober så har jag varit förkyld av och till lite såhär. Men nu är det borta som tur är. Och under den perioden som jag har varit förkyld så jag äter de såna här kinder. Oj vad ful. Så jag äter de här för de här innehåller C-vitamin och det är väldigt bra när man är förkyld att äta det. Under månaden oktober så har jag börjat kolla på en ny
tv-serie. Den är i alla fall ny för mig. Kanske inte för er, vem vet. Och den tv-serien heter Once Upon a Time. Och seriöst, jag bara älskar den tv-serien. Efter The Vampire Diary och The Originals. Men i alla avsnitt så sitter jag typ så här och bara, åh, du är så söt. Kan inte jag ta hem dig så kan vi laga mat tillsammans. För du är kanske duktigare på det än jag. Och sen så kan vi ta en runda på stan och bara shoppa loss och bara, du är så duktig. Du är helt underbar. Det var för den här videon, och om ni gillar det så kan ni trycka på gilla-knappen. Så syns vi i min nästa video. Hej!